Ja, Linnea, hur kom det sig egentligen att du blev uttagen till köksmästarna på Kanal 5? Berätta. En tjej som heter Maria som jobbar på Elk ringde mig en fredag eftermiddag och frågade helt enkelt om jag ville vara med. De har som en tipsgrupp, eller vad man ska säga, som hade tipsat om olika kockar i Sverige. Så då ringde de till mig. Och jag var ganska... Jag var inte helt positiv till det i början. Jag tyckte att det där är inte min grej och jag har inte tid att vara borta. det var så det började. De ringde och... Men nu är du en av, är det 13 deltagare? 13 deltagare. Och du är den enda från Norrland. Hur känns det egentligen? Att vara den enda från Norrland känns ju jättekul. Det trodde jag inte. Men det känns ju, man känner ju att man representerar lite grann nu. Att det kanske finns några som kommer faktiskt sitta och heja på en. Mer än bara familjen liksom. Kan du berätta lite grann om hur den här tävlingen går till? Tävlingen går till så att det är 13 kockar från hela Sverige då, framförallt från Skåne och Stockholmsområdet, som ska tävla mot varandra i den nya svenska, det svenska äter hemma idag, den nya svenska husmanskosten eller vad man ska säga. Och vad kan det vara? Det kan vara allt från pizza, alltså, det kan allt vara från pizza till den varma mackan till det är inte den svenska husmanskosten vad den har varit, utan snarare vad den faktiskt har blivit. Och det är två moment i varje program. Först en snabbtävling där man kan vinna immunitet. Och sen så är det en utslagstävling. För att vara med i en sån här tävling så kan jag tänka mig att det krävs vissa egenskaper. Vilka egenskaper tror du att det behövs för att vara med i sånt här program? Ja, man behöver kunna fokusera på sitt. Man behöver kunna inte stressa upp sig för mycket. Det är en jättespeciell situation för alla som är med i det här. Det är också samma situation för alla. Har man tävlat förut det kan nog hjälpa på vägen, för att det är en speciell situation. Man står inte hemma i sitt eget kök och lagar mat, utan det är så mycket yttre faktorer som gör att det blir en väldigt speciell situation. Mm. Norbert Lang vet jag ni har haft här som gästkock. Han är ju känd, en riktig gourmet. Kock kan man säga. Vad har han betytt för dig? Norbert Lang har betytt enormt mycket för mig vad gällande, alltså att förstå själva matlagandet, tror jag. Att det fuskar så mycket nu för tiden, brukar jag säga. Och det gör det också. Men han har också fått en att bli intresserad för allting runt omkring matlagning. Hur man tar hand om en arbetsplats, hur man... vad mat kan betyda för människor. Mat ska smaka mycket liksom. Mat ska vara... Det ska finnas hjärta och själ och det ska smaka mycket. Och att det kan också så här påverka folk väldigt, väldigt mycket. Om du skulle få välja en trerättersmeny, hur skulle den se ut? Det är jättesvårt att säga exakt. Men en trerättersmeny, välkomponerad trerättersmeny, tycker jag ska börja med någonting ganska lätt, som en tartar. Någonting fetare i mitten. Jag gillar ju fett och, som jag har sagt tidigare, jag gillar ju fett och sprit i mat. Så någonting gärna alltså ganska enkelt också. En stekt fisk eller en bra köttbit. Det behöver inte vara så mycket mer än så.
ganska lätta tillbehör rent liksom magmässigt. Och sen syra i desserten eller en ostbit. Sött går bort för mig lite grann. Det ska vara balanserat såklart, men ganska hög syra. Mm. Vad betyder den här tävlingen för dig och er restaurang Linnea och Peter här i Örnsköldsvik? Den här tävlingen betyder nog ganska mycket för mig. Har jag börjat förstå att ja, men för att visa vem jag är och vilka vi är, den här lilla skitrestaurangen i Vik som är helt fantastisk, att det får liksom få ta en plats i Sverige, det är skithäftigt och det betyder ganska mycket. Då får vi i webben 7 här i Ö-Vik önska dig lycka till. Tack! Ni får sitta och heja.